med varandra och ett lag som försvarar. Vi börjar med orange och grönt. Alltså vi försvarar. Skönt, då får du västen. Aha, grönt är skönt. Vilka ska jag ta? Vad ska du göra? Ah! Vad fan är bolljäveln? Ge mig bolljäveln! Vi är samma lag! Aha, förlåt. Vi ska jaga nu snart. Jaga bollen. Ta den. Jag har jagat tillräckligt med kvinnor i mitt liv. Det får räcka! Ah! Ah, vad ska du göra nu? Kom igen min klack! Ligg ner med mig. Nej. Hjälp! Nu ska vi köra idioten. Men det är bara idiotiskt. Nej. Den som springer snabbast av alla är idiot! Kör! Idiot. Min mormor springer snabbare! Men jag känner inte din mormor! Fuck you! Mormor är efter dig, kör nu. Ja. Vi tänkte du skulle prova på målet sen. Så får vi se träffsäkra de här. Det är okej. Okay. Ja. Från avstånd! Var försiktiga! Fusk! Nej, inte du! Inte du! Inte du! Inte så nära, herre Justus! Åtminstone andra skinka, snälla! Samma skinka! Vad fan håller du på med? Är det röd?